det var ju framförallt när vi fick då andra par tvillingar som vi liksom, hur ska vi kunna fortsätta springa? Och så googlade vi lite, hittade den här specialbyggda vagnen som fanns att köpa i USA. Vi började springa något lopp, testade och sen kom vi på då att liksom, det här kan vi göra officiellt. Vad tyckte du var det roligaste på Göteborgsvarvet, Solda? Att springa själv eller springa med pappa och mamma? Med pappa och mamma. Ivar. Ivar. Vad heter du? Tore. Vad heter du? Svea. Vad heter du? Freja. Freja, ja. Hanna Skårbra. Och Johan Skårbra. Och när vi letade efter en sån vagn så hittade vi då andra föräldrar i liknande sitser med många små barn som hade köpt de här vagnarna som har sprungit Guinness världsrekord med olika antal barn i vagnar. Så då kommer vi på att det kanske vi också ska göra. Ja, men målet med dagen är att komma med i Guinness rekordbok. Barnen har sprungit 10 km lopp med både mig och Johan. Och så har de sprungit Göteborgsvarvet med både mig och Johan. Och det blev världsrekordtider, Guinness världsrekordtider på alla. Varje del har sin förtjusning. Uppför jobbigt, men alla hejaropen man fick. Nerför fantastiskt roligt. Barnen tyckte det var jätteroligt att springa snabbt såklart nerför. På avenyn så är det ju publikjublet. Uppför överhusar, där vet man ju att det är lite lätt uppför. Men jag kan bekräfta att med feelingvagn så är det ännu mer lite uppför. För våran egen skull så får vi nog köra Göteborgsvarvet själva för första gången på väldigt länge, så det ska bli jätteskoj. Vagnen är för tung med barnen, 100 kilo. Det är mer transportlöp och springa till lekplatser på sommaren. Hoppas att barnen kommer att heja på oss istället.